I Zotero finns det möjlighet att skapa gemensamma gruppbibliotek. Det ger dig möjlighet att dela referenser med andra personer. Det kan vara en bra funktion att ha om du till exempel skriver en uppsats tillsammans med någon annan eller om du vill dela referenser inom ett forskningsprojekt. För att skapa ett gruppbibliotek går du till Zoteros webb. Där loggar du in med ditt Zotero-konto. Du måste alltså ha ett konto i Zotero för att kunna skapa en grupp. Klicka på Groups. Om du redan har en grupp ser du den här och du kan också skapa nya grupper här. Klicka på Create a new group för att skapa en ny grupp. Välj ett namn på gruppen. Du kan välja om vem som helst ska kunna se de referenser du samlat, men det vanligaste är att ha en stängd grupp där bara ni som är medlemmar i gruppen har tillgång till den. För att skapa en stängd grupp väljer du Private Membership och sedan Create Group. Men när du skapat gruppen kan du välja att göra ytterligare inställningar för gruppen, både under Group Settings och under Library Settings. Under Member Settings kan du lägga till medlemmar i gruppen. Klicka på Send More Invitations. Skriv in mejladressen till dem som du vill bjuda in i gruppen. Om du skriver in flera mejladresser på en gång måste du skilja adressen åt med ett komma. Klicka sedan på Invite Members. De du lägger till kommer nu att få ett mejl med en inbjudan om att gå med i Zotero-gruppen. De måste själva klickas in för att bli medlemmar. När du skapat din grupp kan du starta själva Zotero. Klicka på Synka för att gruppbiblioteket ska synas. Ditt gruppbibliotek syns nu i vänstermenyn. Du kan lägga in referenser i gruppbiblioteket från ditt vanliga personliga bibliotek. Du kan helt enkelt dra referensen från ditt personliga bibliotek och lägga den i gruppbiblioteket. Men det går också att lägga in referenser direkt i gruppbiblioteket utan att först lägga in dem i ditt personliga bibliotek. Sök fram den referens som du vill lägga till. Gå till ikonen för att lägga till artikeln i Zotero. Klicka på den yttre pilen. Då syns alla dina bibliotek och du kan markera ditt gruppbibliotek. Då hamnar referensen direkt in i gruppbiblioteket. Ditt gruppbibliotek är skilt från ditt personliga bibliotek och om du lägger till något i gruppbiblioteket kommer det inte automatiskt att synas i ditt personliga bibliotek.